skulle bli. Ett jobb som gjorde så att jag kunde känna mig fri. En vägens cowboy, alltid ensam, alltid stark. Men ändå bägge fötterna på säker mark. Jag växte upp och tiden gick som den sig bör. Nu var jag säker jag skulle bli trarachaufför. Vi fyllde 20 kuskar jag runt i vårt land. Nu var jag äntligen fri utan några band. Jag hade livet och jag hade alla vägar framför mig. Jag körde hårt, det var sällan som jag tackade nej. I ett par veckor låg man oftast ute i sin bil. Jag trivdes och jag hade hittat min livsstil. Och den kamratskap som fanns, den var genuin. På tradarfiket där var alltid stämningen fin. Och om du längs vägen fick något bryderi, fanns det alltid någon som kunde hugga i. Men åren gick, det blev snart både fruga och barn. Vi köpte hus och satt fast i bankens garn. Man var väl borta för mycket när ungarna var små. Men man var tvungen, allt skulle ju fungera då. Med vanligt krig hade det nog blivit ganska hårt. Men 74 tider skulle nog det varit svårt. Ja, man fick köra hela veckan för dagligt bröd. Och hon där hemma fick vara familjens stöd. Nu är jag äldre och allting har ordnat sig till slut.